Välkommen att fira högmässa idag på domsöndagen. Dagens tema är Kristi återkomst. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio eller digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidorna 1568 till och med 69 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till julänglarna. Och i Karlstad så finns det barnfamiljer som inte har råd att fira jul. Ganska många faktiskt. Och 100% av allt som samlas in delas ut till familjer i form av presentkort på julklappar, mat och aktiviteter. Och dagens kollekt tillfaller julänglarna i Karlstad pastorat. Och vi är mycket glada och tacksamma för allt stöd vi får. Och vi vill tacka för din insats och gåva. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Och av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande ett coronavirus i samhället. Därför vill vi uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken då ni går. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket innebär att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv stoppa det försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på motstående axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Nu ber vi. Gud, du som möter oss med kärlek, vill vi möta dem som hungrar och törstar i världen. I Jesu namn. Amen. Nu låt oss lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. En gång ska den bortglömde få upprättelse. En gång ska den hungriga, den törstiga, den hemlösa, den sjuka och den fångna få höra hur Jesus talar om att han var med dem i det svåra. Att de aldrig någonsin var övergivna, men omslutna av Guds kärlek. En gång ska Jesus klart och tydligt tala om för alla som stängde ögonen för sina medmänniskors nöd, att han var på den utlämnades, den nödställda människans sida hela tiden. Att de som visats glömska och förakt hela tiden var älskade, är ingen lämnats utanför hans nåd. Dagens tema på domsöndagen är Kristi återkomst. Låt oss i förtröstan på dopets löfte om ett liv i gemenskap med Kristus vända oss till Gud och be vår bön om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: dina synder är dig förlåtna i Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Låt oss tacka. Tack Gud för du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Oh,
Låt oss be dagens bön. Evige Gud, som inte vill att någon människa går förlorad, vägled våra hjärtan och tankar med din ande, så att vi lever efter din vilja med din rättvisa dom för ögonen och sen får vara hos dig för evigt. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. Profeten Jesaja talar i slutet av sin bok till ett folk som förs i exil och som är på väg att förlora hoppet om en befrielse. Jesaja framför ord av tröst från Gud som säger så här i Jesaja 65, verserna 17 till och med 19. Så säger Herren, nu skapar jag en ny himmel och en ny jord. Det som har varit ska inte mer finnas, inte längre tänka på. Nej, gläd er och jubla för evigt över det som jag skapar. Jag skapar om Jerusalem till jubel och dess folk till glädje. Jag ska jubla över Jerusalem och glädjas över mitt folk. Där ska inte mer höras gråt och klagan. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. De första kristna väntade otåligt på Herrens dag. Många förväntade sig att Jesus skulle återkomma redan under apostlarnas tid. Men den första generationen kristna hann dö och efterkommande kristna fick utstå hån för att förväntningarna inte blev uppfyllda. Dagens text från andra Petrusbrevet påminner de kristna om att Herrens dag kommer, även om vi inte vet när. Vi läser från andra Petrusbrevet kapitel 3, verserna 8-13. En sak får ni inte glömma, mina kära, för Herren är en dag som tusen år och tusen år som en dag. Det är inte så som många menar, att Herren är sen att uppfylla sina löften. Han dröjer för er skull, eftersom han inte vill att någon ska gå förlorad, utan att alla ska få tid att omvända sig. Men Herrens dag kommer som en tjuv. Den dagen ska himlarna försvinna med dån, himlakropparna upplösas i eld, och jorden och allt som människorna gjort där förgås. När nu allt detta ska upplösas, då måste ni leva heligt och fromt på alla sätt medan ni väntar på Guds dag och påskyndar dess ankomst. Dagen som får himlarna att upplösas i eld och himlakropparna att smälta i hetta. Men efter hans löfte väntar vi på nya himlar och en ny jord där rättfärdigheten bor. Så lyder Herrens ord.
Gud, vi tackar dig. Låt oss resa oss och öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelietext som är hämtad från Matteus evangeliets 25 kapitel. Jesus sa: när människosonen kommer i sin härlighet tillsammans med alla sina änglar, då ska han sätta sig på härlighetens tron, och alla folk ska samlas inför honom, och han ska skilja människorna som herden skiljer fåren från getterna. Han ska ställa fåren till höger om sig och getterna till vänster. Sen ska kungen säga till dem som står till höger: kom, ni som har fått min faders välsignelse, och överta det rike som har väntat er sedan världens skapelse. Jag var hungrig, och ni gav mig att äta. Jag var törstig, och ni gav mig att dricka. Jag var hemlös, och ni tog hand om mig. Jag var naken, och ni gav mig kläder. Jag var sjuk, och ni såg till mig. Jag satt i fängelse, och ni besökte mig. Då kommer de rättfärdiga fråga: Herre, när såg vi dig hungrig och gav dig mat, eller törstig och gav dig att dricka? När såg vi dig hemlös och tog hand om dig, eller naken och gav dig kläder? Och när såg vi dig sjuk eller i fängelse och besökte dig? Kungen ska svara dem: sannerligen, vad ni har gjort för någon av dessa minsta som är mina bröder, det har ni gjort för mig. Sedan ska han säga till dem som står till vänster:
Gå bort från mig, ni förbannade, till den eviga eld som vänder djävulen och hans änglar. Jag var hungrig och ni gav mig inget att äta. Jag var törstig och ni gav mig inget att dricka. Jag var hemlös och ni tog inte hand om mig. Jag var naken och ni gav mig inga kläder, sjuk och i fängelse, och ni besökte mig inte. Då kommer också er fråga: Herre, när skulle vi ha sett dig hungrig eller törstig eller hemlös eller naken eller sjuk eller i fängelse och lämnat dig utan hjälp? Då ska han svara: sannoliken vad ni inte har gjort för någon av dessa minsta, det har ni inte heller gjort för mig. Dessa ska gå bort till evigt straff, men de rättfärdiga till evigt liv. Så lyder dagens heliga evangelium. För många av oss känns november som att simma genom kall havregrynsgröd. Kallt, tungt, klibbigt och grått. En månad när meningslösheten och svåra frågor hela tiden hotar att tränga igenom huden och förorsaka oro och förtvivlan. Och jag är knappast ensam om att tycka att årstidens bibeltexter inte direkt hjälper. Förra söndagen fick vi höra om hur de stackars slarviga flickorna glömde ta med sig olja för att hålla lamporna brinnande tills Jesus brudgummen kom, och därför blev utestängda från den himmelska festen. Och Kerstin lät texten bli en påminnelse om att, ja, det finns saker i livet som ingen annan kan fixa för oss, som vi måste ta itu med själv. Vilket är sant, men inte direkt något man blir jätteuppmuntrad av. Och sen får vi dagens text rakt i skallen. När människosonen kommer i sin härlighet ska han sätta sig på härlighetens tron, och alla folk ska samlas inför honom, och han ska skilja människorna som herden skiljer fåren från getterna. Fåren som fått faderns välsignelse får gå till höger och överta det riket som väntar dem sin världens skapelse, för de har gett dem hungriga att äta, de törstiga att dricka, den hemlösa tak över huvudet. Se till att den sjuka och den i fängelse får ett besök. Fåren får gå in till evigt liv. Inte alla. Jättarna, de som inte brytt sig om att hjälpa den utsatta medmänniskan, och de får gå raka spår åt helvete. Det är en text som uppmanar oss att ha vårt mål för ögonen när vi väljer vägar genom livet. Men Kristina, det finns ett problem. Vadå problem? Jag tycker det luktar get. Men vad är det du säger?
Står du och säger att vi luktar get? Nej, inte riktigt så. Även om jag förstås tycker det finns en viss bakgrundslukt av gammal brun getabock lite här och vart i samhället. Just idag är jag faktiskt mer stört av... Jag luktar också get. Var och en är ju sig själv närmast och vet bäst själv var någonstans i livet det luktar lite get. Och jag vet tyvärr bara allt för väl med mig själv att jag inte alltid var där för den som behövde det. Men Anne-Mette, nu får du tagga ner lite. Du finns ju där för massor av människor. Du lyssnar och tröstar. Du sprider glädje och dansar. Du gör något för klimatet. Hon cyklar till jobbet. Så nu får du inte se bara det negativa. Jag påstår inte att allt jag gör är totalt misslyckat. Men även blindhörna kan hitta ett korn. Jag finns faktiskt inte där för alla. Så är det. Det finns människor jag svikit och inte brytt mig om. Människor jag inte räckt till för. Människor jag glömt bort i strömmen av allt det som hela tiden läggs på och läggs på. Faktiskt är det så här, Kristina, att jag är väldigt plågsamt medveten om att skulle mitt eviga liv bero på mina gärningar och då ligger det pyrt till, då har jag ingen chans, då är det kört. Men du, det tror jag att vi alla känner så ibland. När vi känner oss otillräckliga och möter vår bristfällighet. För det händer ju att vi går förbi tiggaren, för vi har inga kontanter längre. Eller vi byter tv-kanal när vi ser allt elände i världen. Vi sätter stora förhoppningar i klimatmötet i Glasgow och i nästa stund då slänger vi mjölkförpackningen i fel återvinningsbehållare. Vi människor, vi är ju egentligen både och. För att ta bilden med fåren och getter tillbaka. Vi är får, men ibland är vi get. Och by the way, så luktar även får ganska starka. Och deras lukt är inte så långt ifrån getlukten. Men tillbaka till allvaret. I alla dessa tankar som du och jag och vi alla bär med oss när det gäller om eller hur vi förtjänar det eviga livet eller en framtid i Guds närvaro, eller hur man nu vill uttrycka det, då är det väl underbara nyheter att det inte beror på dig eller var och en av oss. Glöm inte bort att Jesus dog för dina synders skull. Glöm inte bort att segern är vunnen. Du menar, Jesus för världen givit sitt liv, öppnade ögon, Herre mig giv, mig att förlossa, offrar han sig, när han på korset dör och för mig. Ja, det är det vi hoppas på, det är det vi tror på, Guds nåd och kärlek. Det är det som förvandlar eller neutraliserar vår getlukt och ger oss en framtid med Gud i Guds rike. Då efter döden, men också redan här och nu. Så du menar jag med förtröstan kan säga, oändlig nåd mig Herren gav och än idag mig jag kom mitt hem, jag vilsen var blind, men nu jag ser. Ja, tjock på. Jag säger med tacksamhet, det finns djup i Herrens godhet och dess gränser ingen ser. Det finns värme i hans domslut, men någon frihet ger. Det finns underbar förlossning i det blod som göts en gång och det finns glädje bortom graven och en framtid full av sång. Och det ska jag hämta kraft i. Och inte glömma bort när jag simmar vidare genom novembers kalla
havregrynsgröd av dagar. Det är nåden som ska bära mig. Det är Guds kärlek som ska bära mig, inte mina gärningar. Det ska jag aldrig glömma. Och det ska inte heller ni som lyssnar. För om Gud står ut med mig, då finns det hopp för ni andra också. Vi är som Luther sa, både rättfärdiggjorda och syndare. Och genom Guds kärlek, då får vi kraft att kämpa på och göra så gott vi kan där vi är, oavsett om det luktar lite get ibland. Amen. Och så låt oss stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och så låt oss be var kyrkans förbön.
Gud, du som ska låta oss se sanningen om våra liv när vi en dag får möta dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Levande Gud, hela jorden ropar efter fred och rättvisa. Kom till oss med det fredsrike som du lovat, som vi inte förmår skapa av egen kraft. Kom till fattiga och förtryckta, till ensamma och utstötta. Kom till den värld som är sliten och härjad och som behöver dig. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Herre, din kyrka drömmer om att se dig som du är och att uppleva hur du i härlighet leder den himmelska församlingen. Du som är vår herde, led oss till den dag då vi får möta dig. Kom och befria oss och ge den eviga glädjen och freden till ditt folk. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Livets Gud, dina barn vill möta dig i paradisets glädje. Kom snart med den dag då all gråt ska tystna och alla tårar ska torkas från våra ögon. Låt våra liv idag vara en tid av förberedelse i kärlek och omvändelse så vi är redo när din dag kommer. Tack för att höra vår bön. Och möter oss med kärlek. Gud, till dig kommer vi i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Gud, vi ber för den som döps i vår församling. Vi ber för Hedvig. Låt henne växa i tro, välsigna och bevara henne och hennes familj, nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vårt pastorat som genom döden tagits ifrån oss. Carl Erik Adelin i en ålder av 90 år, 7 månader och 2 dagar. Mats Andersson i en ålder av 87 år, 1 månad och 26 dagar. Ann-Britt Maria Andersson i en ålder av 74 år, 3 månader och 29 dagar. Gudrun Charlotta Eriksson i en ålder av 97 år, 10 månader och 5 dagar. Birgitta Kristina Gunmaj Eriksson i en ålder av 77 år, 7 månader och 27 dagar. Erik Helmer Hansbo i en ålder av 98 år, 11 månader och 26 dagar. Sven Olof Johansson i en ålder av 85 år, 5 månader och 18 dagar. Anita Desiree Johansson i en ålder av 68 år, 1 månad och 15 dagar. Sigrid Ann-Charlotte Krantz i en ålder av 75 år, 3 månader och 4 dagar. Ernst Cornelius Brotkorp Majeli i en ålder av 96 år, 11 månader och 22 dagar. Anna Kristina Möller i en ålder av 79 år och 1 månad. Carl Gustaf Nilsson i en ålder av 89 år, 8 månader och 16 dagar. Lars-Olof Hugo Olsson i en ålder av 84 år, 1 månad och 21 dag. Gert Lisbeth Ingelen Sjö Gustafsson i en ålder av 74 år, 6 månader och 26 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda.
Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i Dalsland och Värmland. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Och vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgo-gemenskapen. Idag särskilt för kyrkan i England, St. Edmundsbury and Ipswich stift, biskop Martin Seeley och biskop Mike Harrison. Och för kyrkan i Skottland, Aberdeen och Orkney stift, biskop Ann Dier. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovat vare du som en dag ska låta din son komma åta i härlighet på himmelens skyar. Genom sanne din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Jesus Christus, vår Herre.
Lovat är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Nu är allt till rätt. Tänk lite på avståndet.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss be. Lovad är du och välsignad i evighet. Lovad är du som bjuder oss till denna fest. Lovad är du som vakar över oss och som är med när evighetens sol stiger över tidens horisont. Amen. Nära hjärtan och ta emot välsignelsen. Herren välsigna er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes. Thank you.
så låt oss gå i frid och känna vår Herren med glädje.